välkomna till kökets middag. Lasagne. En perfekt rätt att bjuda på och att också äta dagen efter i matlådan. Och det är det jag ska laga idag. En vegolasagne, självklart, med grönsaker i säsong. Jag har grönkål, purjo och sen så ska jag även liksom fylla ut den här härliga grönsaksröran med vita bönor och kronärtskocka. Och så kommer jag göra en väldigt enkel vit sås på crème fraîche och lagrad ost och blanda ut med lite mjölk. Det går ganska fort att fixa den här, sen tar den ju lite tid i ugnen som ni vet. Men vi börjar med att hacka purjon. En hel purjo går ner i pannan och jag hackar upp allt. Alltså det vita, det gröna. Är det smuts på när du har hackat upp den? Skölj den efter att du har hackat, för då försvinner allt grus. Samma sak med grönkålen. Kommer hacka upp fint. Det enda jag inte hackar är liksom sista biten på stammen. Men annars, stammen ska med. När man fräser den så blir den mjuk och härlig och den kommer bli toppen. Jag använder inlagd kronärtskocka till min lasagne. Den har en otroligt god smak tycker jag. Jag älskar personligen kronärtskocka. Och så har den en liten syrlighet som jag gillar att få in i lasagnen. Och den hackar jag bara upp och ska vända ner med grönkålen här och purjolöken. Till min vita sås, då har jag crème fraîche, svensk vällagrad ost, ta inte allt, spara ungefär 1 deciliter, lite mindre kanske, till topping. Och sen ska vi tillsätta lite mjölk för att få en lite rinnigare konsistens. Och just den här såsen, den är så enkel till just lasagne och god självklart. Lite salt, lite peppar, sen ska vi montera lasagnen. Jag börjar alltid med lite sås i botten för att plattorna längst ner ska få suga åt sig lite. Sen lägger jag på själva basen, eller vad man ska säga, det gröna. Och sen såsen och sen plattor. Så plattorna ska alltid ligga närmast såsen, tycker jag. Och sen så avslutar jag alltid med ett lager sås och extra ost så att det blir så här härligt, krämigt, ostigt. Och det är ost i varje lager. Och då blir det gott. Och sen så ska man baka den i ugnen ungefär 30-40 minuter. Det beror lite på din ugn och lite på om du använder färska eller torkade lasagneplattor. Det man ska tänka på är att använder man torkade lasagneplattor som jag gör idag, då drar de åt sig vätska mycket, mycket mer. Det är därför jag har gjort allting så krämigt. För då blir den krämig. Lasagnen är redo och den doftar helt fantastiskt. Alltså, jag önskar att ni kunde känna det här. Receptet, det finns på köket.se och jag tycker verkligen att ni ska laga den här. Bjuda på eller ha i matlådan. Hej då hörni!